Du sa tidigare att ytterdörren var låst men att den nu stod öppen så att hon måste ha gått ut själv. Att Emmas röda jacka och gula gummistövlar saknas. Hon kan inte bara gå tillväg på egen hand. Nej, det skulle hon aldrig göra för hon vet att det... För att hon vet att hon inte får. Och... Ja, det är någon som har tagit henne. Det måste vara någon som har tagit henne. Och du har ingen aning om vem det skulle kunna vara. Okej, nej, vi får se vad vi hittar i huset. Men vi utgår ifrån att det är samma gärningsman som har tagit Anton. Nej, det kan det inte vara, för han är... Det kan det inte vara, för att han var då. Två barn har försvunnit inom loppet av några veckor. Båda är barn till styrelsemedlemmar i Törnbladscellulosa. Är det bara en oturlig slump, eller? Jag vet inte. Och är det bara en slump att de enda spår vi hittar av den misstänkta gärningsmannen, de hittar vi ute på den gamla fabriken som också ägs av företaget? Jag vet inte! Vill du ens att vi hittar Emma? Men vad fan är det för jävla fråga? Det är klart att jag vill att ni ska hitta min dotter! Så varför får jag då intrycket att du ljuger för mig? Vet du vem som har tagit henne? Jag vet ingenting! Jag klarar inte det här. Jag måste åka hem.